Välkomna till Västmanlands Television och era lokala nyheter idag, fredag den 13 april. Kalk ska motverka övergödning i Mälaren och nu kan du få hjälp med att spara energi. Det finns fortfarande inga spår efter den man som försökte råna en videobutik på Stora gatan i Köpings centrum igår kväll. Men polisen misstänker att det kan vara samma man som försökte råna biografen Royal i Köping i måndags. Mannen misslyckades med båda rånen, men han hotade personalen med ett pistolliknande föremål och ville ha pengar. Polisen söker nu vittnen till händelsen. Mannen var mellan 160 och 170 cm lång och mörkt klädd. Vet du mer? Ring polisens tipstelefon 114 14. Inför nästa säsong så sparkar IFK Arboga både tränaren Sergej Jukov och sportchefen Alexander Semjonovs. Det för att det inte finns ekonomi i klubben att ha dem kvar, säger styrelseledamoten Mikael Söderlund till Bergslagsbladet. Men det handlar också om att spelarna har önskat sig en annan tränare. Problemet med övergödning i Mälaren har blivit allt större de senaste åren och det har bland annat orsakat problem med algblomning. Men i ett försök att få bukt med problemen så startar Länsstyrelsen i Västmanland nu ett nytt projekt där man bland annat kommer att kalka åkermarken för att förhindra gödsel från att rinna ut i vattnet. Mälaren är extra hårt utsatt till exempel då, eftersom det finns många stora städer kring och det är väldigt stort område som allt vatten kommer ifrån och mycket åkermark då som dominerar närmiljön kring Mälaren. Övergödningen beror på att allt för mycket näringsämnen från till exempel jordbruk, avloppsreningsverk och industrier rinner ut i våra sjöar. Den extra näringen det ger kan på kort sikt få livet i vattnet att må bättre, men på längre sikt så blir konsekvenserna negativa. Till en början så kan man nog säga att det nog uppfattas som positivt för livet faktiskt. Eftersom näringsämnen är någonting som gynnar oss alla egentligen. Men när de får för allt för mycket, då kommer de som är tåligast mot till exempel syrgasbrist då, som oftast blir en följd av det här på övervinterhalvåret. De som är tåligast mot de typerna av arter kommer att konkurrera ut resten. Och då blir det en väldigt ensartad både flora och fauna i de här vattenmiljöerna som är övergödda. För att få bukt med problemet har Länsstyrelsen nu gett 1,7 miljoner kronor till projektet LOVA, ett lokalt vattenvårdsprojekt som ska minska mängderna av fosfor och kväve i vattnet. Det kommer att ske på fyra håll i länet, bland annat i Kungsör. Och där kommer man att kalka den åkermark som ligger nära vattnet. Det gör att regnvatten lättare stannar kvar i marken och inte rinner ut i våra vattendrag. Mälaren, just vid Kungsör, har ju haft mycket problem med sjögull. Är det någonting som skulle kunna hjälpas av att man kalkar åkermarken? Ja, det skulle man nog kunna säga. Men man behöver så att säga jobba med det här under många, många år. Mälaren är allt för övergödd nu. Den näring som finns där, den kommer att kunna cirkulera under väldigt lång tid. Så när vi stoppar, eller när vi minskar tillströmningen av näringsämnen från avrinningsområdet till Mälaren, så kommer det ändå att det får effekt fast det ligger långt bort i tiden. Mm. Vad är dina förhoppningar? Mina förhoppningar är väl att vi i framtiden ska kunna ha, om vi ser till Mälaren, en trevlig sjö att bada i på sommaren. För har man en trevlig sjö att bada i på sommaren, då har man alla de här önskade effekterna också övriga, så att säga. Är den inte så trevlig idag? Nej, inte delar av året i vart fall. Moderatledaren i Köping, Ola Sav, vill låta studenter på Mälardalens högskola eller Örebro universitet komma med idéer på hur Köping, Arboga och Kungsörs kommuner skulle kunna bli en enda kommun. Frågan har varit uppe tidigare hos Moderaterna om att kommunerna skulle tjäna på att gå ihop och inte kommer att överleva själva på sikt. Och nu lägger alltså Ola Sav fram förslaget om ett studentsamarbete till kommunfullmäktiges nästa möte i Köping. Det skriver Bergslagsbladet idag.
Trots att kommunerna i KAK-området erbjuder gratis energirådgivning till sina medborgare så är det få som utnyttjar den. Och energirådgivaren själv, Fredrik Wedelstam, tyckte att det var lite tomt på kontoret och han startade därför drop-in-rådgivning på biblioteket i Köping på måndagar. Nej, inte spontant. Det är ingen som direkt går förbi här och trillar in på mitt kontor, utan... Men på biblioteket syns jag lite bättre kanske, förhoppningsvis. Lite drop-in hjälp på ett annat sätt. Vad är det man ska söka upp dig för då? Allting rörande energi, men framförallt är det att få ner sina energiräkningar. Kanske man vill byta värmesystem, man tycker att elräkningen är hög, missnöjd med sitt avtal. Vad är det de flesta gör fel då som gör att man får dyra elräkningar? Värmer med el. Speciellt när det har varit som, nu den här vintern var inte så jättekall, men de två vintrarna innan så var det väldigt många som hade höga elräkningar. Otätheter, dåligt tätade gamla fönster, gamla köksmaskiner, kyl och frys som är äldre än 10 år kan dra mycket energi. Vet folk om såna här saker? Många är väldigt välinformerade, det är det faktiskt. Men det en del har inte en susning. Och väldigt många vet inte vad en kilowattimme är. Så att jag brukar få köra lite grundläggande energiutbildning så där, för folk. Ja, med det så säger vi tack så mycket för idag. Glöm inte att du kan mejla dina nyhetstips till oss på redaktionen@vassmaland.tv. Och nu så önskar vi er en riktigt trevlig helg.